Men precis nu så tänker jag ändå att många av er som tittar njuter ganska mycket den här tiden på året när varenda kväll kan bli en grillfest eller köttfest i villaträdgårdarna. Och då vet jag ju, Jens Holm, att du skulle vilja styra upp det där lite, för du tycker att vår köttkonsumtion har gått överstyr. Ja, vi äter mer kött än någonsin, både i Sverige och i världen. Och jag förstår verkligen att folk, det värsta folk kan tänka sig, den politiker som kommer och med pekpinnar om... Du vill inte ge dig in där i villaträdgården just nu. Nej, inte direkt, men den svenska köttkonsumtionen påverkar klimatet ungefär lika mycket som våra 4 miljoner privatbilar gör. Alla är överens om att vi måste minska på massbilismen, åka mindre bil, cykla mer, åka mer kollektivt. Det är vi överens om. Och på samma sätt så tycker jag att vi måste faktiskt titta på köttkonsumtionen. Och men där har man bensinskatt och vägtullar och sånt där. Vad vill du göra för att få ner köttet? Ja, det finns ju mängder med saker att göra. Det första och mest enkla vi kan göra, det är att satsa mer på vegetarisk mat. Inte minst i våra skolor. Se till att våra skolor serverar bra vegetarisk mat. Hjälp alla skolor som vill till exempel ha vegetariska måndagar som allt fler skolor går över till. Men de har problem därför att det kan kosta lite mer pengar i början. Man vill skicka iväg bespisningspersonalen på utbildning i vegetarisk matlagning, men det finns inte tillräckligt med resurser. Ett annat gigantiskt problem, det är att EU går in och subventionerar animalieindustrin med motsvarande 35 miljarder svenska kronor varje år. Det skulle du veta vart. Ja, absolut. Vad säger Marie Söderqvist om det? Det är dina medlemmar i så fall som skulle förlora pengar där och så får lite att politikerna går in och petar i vad folk ska äta. Ja, nu är jag vd för Livsmedelsföretagen och det är inte bönder då, utan man gör en liten uppdelning där. Det är det som vi kallar förädlingsindustrin. Vi köper kött eller köper då djur, och inte bara från Sverige utan från hela världen. Men det är klart, nu vill ju inte Jens riktigt ge sig in i de här villaträdgårdarna, men det är klart att det är problematiskt med politiker som försöker reglera vad vi ska äta. Och sen kan man Varför är det problematiskt? Man kan ju göra det av flera skäl, och man gör det av hälsoskäl. Om man tittar på motionen där som har skrivit, så fanns det också en rad hälsoskäl till varför man skulle äta mindre kött. Och det är också så här, det visar sig ju, alla kommer ihåg Socialstyrelsens rekommendationer att man skulle äta 68 brödskivor om dagen. Och det är nu kanske då inte den mest etablerade sanningen när det gäller vad man ska äta. Så dels ändrar sig det där över tid. Och sen så tror jag ändå att det viktiga är att vi har en livsmedelsindustri som levererar mat utifrån alla konsumenters önskemål och prisklasser. Är inte du rädd för det, att det ska bli som det vita brödet, att plötsligt är det inte så? Nej, det tror jag inte. Jag tror att alla är relativt överens om att för mycket kött, det är inte bra för folkhälsan. I synnerhet skärprodukter, i synnerhet rött kött påverkar tarmcancer till exempel på ett negativt sätt. Om man ska titta på, det är ju inte så. Jag menar, jag representerar alla typer av livsmedelsföretag, även de som gör sojabönor eller ärtor eller så. Men däremot är det så, i Sverige då, så äter vi under den gräns som är uppsatt, som Livsmedelsverket i Sverige rekommenderar. Det är ungefär 500 gram rött kött i veckan, och vi ligger i snitt på 460 gram eller någonting. Så att det är inte så, så att vi ska äta mer kött, tycker du? Jag tycker att man kan få äta sojabönor eller kött, vad man vill äta. Jag bara säger, det är viktigt att inte fara iväg med siffrorna. Vi äter inte kött på ett sätt som skulle påverka vår hälsa negativt i Sverige. Det gör vi inte. Så att det kan vi först och främst slå fast. Sen är det också så, den svenska konsumtionen av kött är 2 promille utav så att säga, den globala konsumtionen utav kött. Och om vi köper svenskt kött så är ju det ofta då djur som har vuxit upp på ett väldigt bra sätt. Vi har de hårdaste lagstiftningen i världen vad det gäller djurskydd. Och om vi då skulle slå undan det genom att göra det dyrare eller svårare att konsumera kött i Sverige, så skulle vi då, så att säga, jag tror inte att vi kanske på den globala klimatnivån skulle göra så mycket. Däremot skulle vi försämra för djuren. Fast om jag bara får säga, förlängningen av det resonemanget är ju att invånarna i Beijing eller Sao Paulo eller New York, de kan ju säga att nej, men vi påverkar ju bara med några promille, så att det spelar ingen roll vad vi gör. Alla måste ju ta sitt miljö- och klimatansvar. Och jag tycker att det är lite tråkigt att höra från livsmedelsföretagen att man har liksom borrat ner sig i någon köttnorm. Det är bara kött som man uppenbarligen kan sälja. Nej, ifall att svenska folket säger jag är beredd att minska min köttkonsumtion om jag vet att det får en positiv effekt för klimatet, för det säger merparten av svenska folket, då skulle jag önska att vi hade en modern livsmedelsindustri som stod där med moderna, klimatsmarta, vegetariska alternativ. Men vi har med en modern, twittrande bonde här. Mats, du är kött
köttbonde på Gotland. Vad skulle det innebära för dig om Jens fick igenom sina idéer om att konsumtionen går ner? Ja, det vore en katastrof, inte bara för mig utan för hela lantbruket. Jag tycker att man måste se helheten, hur lantbruket fungerar. Det går inte bara att plocka bort djuren ifrån den svenska landsbygden och tro att landsbygden ska överleva. Tar vi bort djuren så växer betesmarken igen med sly inom 10 år. Tar vi bort djuren så kan vi inte använda vallen och gräset som växer i en normal och bra växtföljd. Och tar vi bort djuren så får vi ingen gödsel och då slår vi undan benen på den ekologiska produktionen. Det går inte att ta bort djuren från den svenska landsbygden. Och om det är så att man begränsar konsumtionen så kommer det åkort att slå emot produktionen i Sverige eftersom vi svenska bönder inte kan konkurrera på världsmarknaden. Vad säger du om det? Ja, alltså den största katastrofen är kanske fler köttbönder från Gotland för svensk livsmedelsproduktion. Det är den ökande importen. Idag så är varannan måltid som konsumeras i Sverige det är importerad mat. För ungefär 20 år sedan så producerar vi ungefär 80% av maten själv här i Sverige. Där kan ni säkert enas om att ni vill ha svensk mat. Linn, du är vegan och äter inget av mattkött även om man skulle ge det till dig. Mm, precis. Jag vill poängtera att jag blev väldigt upprörd över att man pratar om att politiker inte ska peta i vad vi privatpersoner äter. Men det är ett lika stort petande i vad vi äter, om inte ännu större, att inte göra något val. Vi står inför en otroligt stor klimatkris. Jag som ung kommer att få uppleva otroligt stora förändringar under min livstid. Och att inte ta ansvaret och minska köttkonsumtionen är helt katastrofalt. Det är ett otroligt mycket större petande i våra enskilda liv att inte minska köttkonsumtionen. Om man resonerar som Marie och Mats så har man ansvar för det. Ja. Känner ni det ansvaret på er? Ja, det är ju ofta så att vi bönder pekas ut som problemet, men det är inte bönderna som är problemet utan vi är lösningen. Om man kan få politiker sen sätta i verket att vi kan använda vår gödsel till biogas, om man kan få att den svenska djurhållningen fördubblades. Vi har mark och vi har vatten för att fördubbla djurhållningen. Så slapp vi importera ifrån Brasilien där man huggar ner regnskog. Vi slapp importera ifrån USA där det kan gå tusentals djur på feedlots som förorenar marken totalt. Jag tror det måste ändras attityden att svenska bönder har del i lösningen på problemen. Vi är inte problemen. Ja. Absolut. Jag tror verkligen att bönder är en otroligt viktig del i hur vi ställer om den, hur vi äter i Sverige. Och det finns jättemycket odlingsmark i Sverige som vi inte alls utnyttjar. Och det är också så att väldigt stor del av det vi odlar i Sverige går till djurfoder. Det skulle vi istället kunna användas direkt till vår mat istället. Och viss djurproduktion behövs just för det som du berättar, att vi behöver hålla fält öppna och vi behöver få bra gödsel till ekologisk odling. Så absolut behövs bönderna och djurbönder, absolut. Okay. Men inte i samma utsträckning som idag. Jens, du har ju faktiskt en bakgrund som djurrättsaktivist själv. Mm. Hur mycket spelar din omsorg om djuren in i din inställning här? Nej, men jag tycker allt hänger samman och vi föder upp och slaktar ungefär 10 gånger så många djur i Sverige som det finns människor. Ungefär 85 miljoner grisar, kycklingar, kossor, får och så vidare. Det här är kännande individer som jag tycker vi ska behandla med respekt. Och ju mer kött vi konsumerar desto intensivare och storskaligare blir också produktionen. Så jag tror att ifall att vi äter mindre men äter bättre, ja då kan vi producera kött på ett sånt sätt som man gör i stor utsträckning här på Gotland. Men så ser det tyvärr inte ut i den största delen av Sverige. Tyvärr är Jens inte en större djurvän än dig, Matt? Jag tror att både jag och Jens är djurvänner. Jag kan börja med att korrigera siffran om antalet slaktare. Du har räknat in kycklingar där uppenbarligen. Den svenska grisproduktionen har till exempel minskat från 4 miljoner slaktare till 2,5 miljoner slaktare på ungefär en 10-årsperiod här. Det är stora förändringar som sker. Okej, okay. Där måste vi lämna detta ämne. Tack för att ni var med allihopa.